Nej, men Ullevi är en klubb som har idag ungefär 1300 medlemmar, lite färre. Vi har ett jättetryck på tennis, vilket är kul. Vi har både många barn som vill börja spela hos oss och vuxna. Så att det är full fart från morgon till kväll. Vi har i princip träning från 7 på morgonen till 8, 9, 10 på kvällen varje dag. Så att det är, ja, vi upplever liksom kanske den bästa tiden någonsin nu, vilket är kul. Som du säger, det är klassisk tennismark och nu är vi ju lite i fart med att bygga en ny anläggning. Och så det är inte så långt kvar tills den här rivs och vi återigen bygger en ny tennishall på den här marken då. Ja, varför gör du det? Nej, för att man vill helt enkelt använda marken till mer än bara en tennishall. Så som planen ser ut just nu då, så kan man tänka sig att man delar den här hallen i mitten. Och på ena halvan då, så blir det kontor, konferens och företagsbostäder, och det är Wallenstam då. Och på andra halvan så kommer vi ha en tvåvånings tennishall. Där man har 4 banor längst ner och sen ett par 3 meter högre upp då, så har man läktarplan. Med ingång och med shop och reception och kontor och en jättestor, vi kallar det när vi arbetar som ett mittskepp, med en stor läktare kan man säga, med plats för saker som man behöver när man har event och seriematcher och sådär. Och sen en våning högre upp så har du ju ytterligare 4 banor då. Så, och gym såklart och minitennisbana och sen så omklädningsrum. Så att den kommer ha alla de funktionerna och på det som vi har idag, men såklart helt nybyggt och fräscht. Och sen så 8 stora tennisplaner istället för 6 plus singel som vi har idag. Så att det blir ett jättelyft för oss. Och vi är ju med från början och designar upp allting så att det liksom blir så bra som vi vill. Också med kvalitet på banor och belysning och skinken. Och så spelupplevelsen ska vara något alldeles utöver det vanliga är vår ambition då. Så ni går ut som vinnare? Ja, men det gör vi. Vi kommer få en väldigt, väldigt fin och fräsch tennishall med alla de funktioner vi har idag. Det enda som är lite knixet, det är ju under tiden vi bygger. Där måste vi jobba hårt så att se till att det blir bra för alla våra medlemmar under tiden där. För både personal och medlemmar såklart. Sen är det ju så att sen 2022 så har ni ju en anläggning till. Det är lite lyxigt. Ja, Kallebäck. Ja. Vad har den inneburit för er? Ja, men från början så kommer den kommer ju till för att vi behöver någonstans att vara när vi bygger en ny anläggning här. Så det var så vi började titta på alternativ och sen när vi hittade den då så såg vi möjligheten att kunna göra ett lite längre avtal. Så vi har börjat med 5 år där borta då i Kallebäck. Alltså det är ju en lagerlokal som vi har gjort som padden brukar göra. Vi tar bort det som finns i lagerlokalen och istället installerar 4 stycken tennisbanor. Så det har vi gjort med en lounge och gym och en aktivitetsyta som är ungefär 500 kvadrat. Med innebandy, basket, minitennis. Så att det är en väldigt, vi är väldigt, väldigt glada och stolta att vi får ha den anläggningen. Och den är ju också extremt populär, både liksom vardagskvällar och helger. Och där är det mestadels faktiskt tävlingsspelare och barn och ungdomar som är. Så det är en sån riktig, ja men den känns verkligen bra och rolig att vi har fått till. För att istället för att barnet sätter sig med sin mobiltelefon efter skolan så har vi ju fritt i 500 kvadratmeter med lekyta egentligen. Det är bara gå dit och spela pingis eller basket, innebandy, fotboll, stå mot en vägg eller minitennis eller vad det är va. Så det är ju, ja, blivit väldigt, väldigt lyckat. Hur ser finansieringen ut när det gäller Kallebäck? Men Kallebäck, då är det ju ett hyresavtal med Wallenstam. Så som padden gör, helt enkelt att man hyr en lokal. Men sen har ju vi då byggt allting invändigt, alla banor och omklädningsrum och så vidare. Och all drift sköter vi då. Så att, och det är ju helt finansierat av klubben själva. Vi har ju tagit pengar från egen kassa som vi har jobbat ihop. Jobbat ihop på olika sätt genom att vara medvetna och jobba hårt. Så har vi kunnat skapa det och det känns ju väldigt, väldigt bra att kunna använda pengarna till något sånt. Och också lite gott för självförtroendet att tennisen kan göra någonting. För det är ofta så hamnar vi i situationer där vi skulle vilja skapa en anläggning men vi har inte möjligheten.
Men här fick vi en möjlighet och vi tog den och vi har liksom gjort det på egna ben utan en massa bidrag. Inget ont om bidrag, men det är inte det som har liksom gjort att vi har gjort det, utan vi har gjort ett bra jobb som har kunnat skapa den möjligheten då. Så att det känns ju väldigt, väldigt bra. Och när det gäller finansieringen här i nybyggnation? Ja, nuläget är ju att vi äger anläggningen, så är ju marken, det är ju arrende. Men i framtiden då, när det övergår, sen när vi kommer in i det nya, då blir vi hyresgäster hos Wallenstam. Så det blir en ny situation. Men det ser bra ut och vi kommer kunna hantera det på ett bra sätt. Sen är det så här med det här bygget skulle starta 2025, det startar 2026 istället och tar 2 år? Ja, ungefär så kan vi säga. Så tanken från början var ju att det skulle starta 2025. Men nu har det blivit flyttat framåt ett år då, så just nu är det 2026. Vi vet inte hur det ser ut, om det blir senare, men det är det vi jobbar efter nu. Och då hänger ju det avtalet som är med Kallebäck då, för det är också Wallenstam som har den lokalen. Så de hänger ihop, så att vi har ju förlängt fram till 2028 därför, som du säger. Vi får väl räkna med att upp mot 2 år kommer det här bygget att ta då. Och sen är det också en grej till, och det är ju att vår grusanläggning här kommer försvinna. Så där jobbar vi ju ganska febrilt med att försöka få till en mark för att bygga. Kanske inte, egentligen är ambitionen inte att få till 2 nya banor, utan en grusanläggning i Göteborg så vi kan spela riktigt mycket grustennis i Göteborg och ha samma typer av event och tävlingar som i Båstad och så. Så det är någonting jag pysslar med ganska mycket nu. Och hur ser det ut just nu? Nej, men vi jobbar på. Vi kommer inte ge oss förrän det blir för en bra. Vi ska bygga en riktigt, riktigt bra grusanläggning. Så att, jag har inte exakta procenten, men det är väldigt många procent av tennisen på högsta nivå som spelas utomhus, om det är 80, över 80%. Så i Sverige, om vi vill vara med som nation, så måste vi ju ha möjligheten att spela utomhus. Vi kan ju inte bara träna inomhus och så tävla utomhus utomlands, utan vi måste kunna göra både och här. Va? Så att det jobbar vi hårt med, och vi kommer inte ge oss innan det sitter. Och sen kommer det byggas fler banor i Göteborg, Gustens ute i Delsjön. Delsjön. Vad innebär det för er? Nej, men för oss innebär det såklart att det är ännu fler tennisbanor i Göteborg. Det är ju smockfullt från morgon till kväll, och framförallt på kväll. Vi har ju lyckats gå från 7 banor till 11 banor och har i princip 100% beläggning. Alla kvällar, alla helger. Vi har ju till och med så att vi får extra öppet ibland på morgonen och på kvällen för att fylla allting. Så att det kommer 3 nya tennisbanor till Göteborg är ju grymt. Och sen har ju de sagt att de vill ha ett fokus också för att hjälpa tennisspelare. Och det vet vi ju alla som jobbar med svensk tennis, att det är vi positiva till, att vi får ännu mer banor till de som satsar på tennisen. Så att, jättekul och bra, och grattis såklart till det gänget som har gjort det möjligt. Hur länge har ni upplevt ett tryck att ni känner nu? Egentligen så länge jag har jobbat med tennis har det funnits ett tryck, men någonting har nog hänt i samband med, alltså det är en ganska, jag tror att kanske 2-3-4 gånger per dag så stannar man upp och pratar med medlemmar om den här frågan, och så här, vad är det som har hänt egentligen, och är det padden som har spilt över, och ja, det kanske är som så att om man har ett rack i handen och en boll och så spelar man, och så är det lättare att gå från padden till tennis. En del gick från tennis till padden. Tennis är ju en riktigt rolig sport, så det är klart att många följer den. Många unga vill testa. Vi har ungefär 2 stycken per dag vuxna som aldrig har på med tennis eller som inte har på med organiserad tennis som söker sig till vår klubb. Så vi har ju, jag tror det var ungefär 600 stycken barn på kö som vi börjar, och flera 100 vuxna. Så att det för vår del handlar om att göra någonting bra med de här. Jag tror det är att dels att vi gör någonting bra med tennisen. Vi tar hand om alla de som vill börja, men det har blivit populärt att spela tennis. Så det är väldigt, väldigt roligt.